varit lite av en vattendelare på V75. Det finns ett lag som säger det spelar ingen roll. Cash Crow är en blivande elitloppshäst, har en styrka som de andra inte besitter och vinner oavsett. Och så det andra laget med utrustningsförändringarna på Cash Crow, där ledaren på Dear Friend. Vilket lag är ni på? Alltså jag spelar i båda. Tack så mycket för att det är fantastiskt. Göran, varsågod. Stor SM 2018, en halv miljon väntar vinnaren. I 75 hans femte avdelning kommer till er inom kort. Cash Crow från ett andra spår. Invändigt nummer ett, Dear Friend, som öppnar raskast på Cash Crow. Mitt i smeten, mitt i banan, kommer nummer fem, Cash Brotta. Längre ut nummer sju, Mellegant. Det är treastare i bredd ingång till första kurvan. Peter Åtterstein plockar upp fem, Cash Brotta, ner i motspornen. Rygg på ledaren. Då är frågan, vill Erik Arlison köpt så garanterar Cash Brotta? Ja, han tog henne och gick ner bakom och då såg det som att hon bromsat lite till och galopperade. Ja, det är så, inte supersugen att släppa täten till Mellegant. Är han sugen på att släppa till Cash Crow? Ja, det får vi se när hon kommer upp och ställer frågor här nu, men det är väl troligtvis så. Två Cash Crow accelererar på väg i andra spår, tar över kommandot 500 meter efter kilometertiden, 1.08,8. Och var hittar vi 11 Darling Meras? Jo, placerat så två i andra spår. Ja, han hittade igenom väldigt, väldigt bra där Stefan Persson och fick ju från det läget en riktigt rolig position, får vi ju faktiskt också säga. Samtidigt är det Kristoffer Eriksson som har erövrat kommandot och dirigerar det hela. Stefan Persson på väg att lämna Andrytter. Ja, jag tror att Kristoffer Eriksson ströpt tempot ganska rejält här nu. Och Darling Meras är ju väldigt stark också. Om han går fram nu, då låser ju han och Kristoffer Eriksson loppet. När han går fram nu och markerar att han vill köra utvändigt för att kunna vara med framme och bestämma tempot, så tror jag att det blir svårt för någon annan att komma. 18 tempo i 500 meter, varvet avverkades sätter 13,4. De här båda stötte på varandra i den senaste starten i Kalmar. Då var det Darling Meras som bondade med Cash Crow, och då var det annorlunda löpningsförlopp. Ja, det var det. Det var annorlunda löpningsförlopp, plus att tränare Peter Brulo inte var helt nöjd med Cash Crow och förutsättningarna inför det loppet. Idag ska hon vara bättre, men nu får vi se om hon har fått en riktigt tuff ring. Darling Meras är ett av Sveriges absolut bästa hästar. Sex Swish Lane på väg framåt i tredje spår för Björn Goh, samtidigt som ledande två Cash Crow passerar 1500 meter. Klockan stannar på 1.12,5. Längden före den där Darling Meras i rygg på ledaren, ett Dear Friend. Sina som trea på innen, nummer sju Mallega, fyra invändigt nummer nio Ellie Ann. In i slutkurvan, det är två Cash Crow. Längden före nummer 11, Darling Meras. Cash Crow, allt jämt med spänst i steget. Ja, det ser jättebra ut. Han sitter helt still, Kristoffer Eriksson, och det ser ut som att han... Ja, att hästen bara väntar på att få sticka iväg. Tillbaka loppen för nummer 6, Swish Lane. Först in på upploppet kommer två Cash Crow. I rygg på ledaren finns Erik Arison, men nummer 1, Dear Friend, kommer att få chansen. Eriksson har på nummer 2, Cash Crow. Dear Friend accelererar på open stretch. Elva Darling Meras försöker också, men det är två Cash Crow allt jämt med övertag. Hon är på väg mot segern i stora SM. Cash Crow är tillbaka som en vinnare, och så hon ser ut. Ja, det var fröjd för ögat alltså. Hon såg urläcker ut hela vägen. Även om det blev lite hårt ju närmare mål vi kom. Dear Friend var riktigt, riktigt bra, men nej, det är ju en häst lite utöver det vanliga där alltså. Hon landar på en preliminär segertid på 1.11,6 och hennes klättring mot stjärnorna kommer att fortsätta. Det kommer hon definitivt göra om hon får vara frisk. Åsa. Hon är någonting lite utöver det vanliga, säger Sofie Aronsson, men det var väl ingen överdrift direkt? Nej, men hon börjar komma till sitt nivå nu. Jag har rätt med att hon har gjort ett dåligt lopp i sitt karriär, det var förra loppet, så att det var roligt det. Finns det? Är det sant att det har funnits någon stund när du strulade så mycket när du kände att du skulle strunta i allting? Nej, jag blir så trött på allt strul, men inte innersta inne, men ja, när det bara tar emot med allt möjligt, så men bra att vi fortsätter. Hur lycklig är du? Jag är väldigt lycklig. Grattis. Tack så mycket. Erik Adielsson, han vek ner på open stretch, men han tittade liksom på Cash Crow, va? Han såg att det var kört, den där hästen bara sträcker på sig. Hon vill ju verkligen vara först i mål, det är en riktigt tävlingsindivid. Och hon såg ju det för en invent och kände som att hon bara längde ner både huvudet och steget. Så. Jag ser till att bli tvåa bara, tänkte Erik Adielsson. Det går inte att bli bättre. Det som är ett av problemen för Cash Crow, det upplevde vi i storchampionatet när hon galopperade ledningen. Johnny Tankton som körde då beskrev ju som att hon är pinsamt känslig i munnen. Hon
tiden som var hon det då. Ja. Men nu Sofia kunde ju efter att Kristoffer Eriksson kört till ledning så kunde han ju dämpa tempot. Och vad vi kunde såg på kilometertiden så gick det ju ner till kring 16 tempo då. Och det var inga problem för henne. Nej, men jag tycker att hela hästen har förändrats. Jag tycker att det är ett helt annat egentligen lugn över henne. Speciellt idag då, kanske inte förra gången, men... Det känns som att hon har mognat. Det här är ju en häst också efter Reddy Cash som vi hörde de pratade om Cash Broda innan som också Reddy Cash. Det är lite besvärliga damer, de är lite hetsiga och de har en väldigt stor egen vilja de här märarna. Och det känns ändå som att, jag vet inte, hon accepterar mer och mer grejer och håller sig lugnare och mognar ju. Hon är ju 5 år nu och ja, det är väl kanske det som krävs att de blir lite äldre. Ja, beskriver känslan bakom den här hästen, Kristoffer. Ja, men det är en riktigt, riktigt bra häst. Den driver för henne. Hon är mentalt stark så att hon känner det på sig att hon är så oerhört stark. Att man känner sig tuff när man känner. Hur stolt är du att Petri Purro har valt dig som kusk bakom den här hästen? Vad betyder det för dig? Ja, det är klart att det är sån här häst du vill köra som är riktigt, riktigt bra. Så att det är klart att man är fullt stolt att han vill att jag ska köra den när Johnny valde och sluta där i början på året. Så är det ju extra kul att jag fick chansen att köra henne, så att jag är riktigt stolt. Hur kändes hon idag? Mm. Utveckla. Ja, men hon, senaste så var hon på en uppfattning med banan. Det var smetigt och hon gillade inte springa i den ytan helt enkelt. Nu var banan snabb och hon var snabbt i fin och hon vann helt enkelt. Vi kör sakta mitt i loppet, men så det känns så här. Jag nu kunnat köra en gång här första valet och vinna nu. Är det en häst för elitloppet? Vad tror du, Kristoffer? Ja, det är svårt att säga efterhand, men det är en häst som har... Mycket kul, grattis. Tack.